där med syn bakåt, det är ju inte så viktigt egentligen. Huvudsaken är att man ser framåt. Eller vad säger du? Huvudsaken är att man ser framåt. Ja, och man ser på sidorna. Och bak. Kom igen grabbar. Nu kör vi. Honk. Honk. Ja, då sitter man här i bilen och väntar på att resten ska komma. Vi skulle komma här klockan 9. Klockan är nu 9:06, men det är helt okej. För när man säger att vi ska komma här klockan 9 tänker man så här, vi kommer iväg kvart över. Så jag menar, vi har fortfarande god tid. Vi har en piñata här. Vi har en Klara här. Vi har spansk musik. Sen jag var liten. Efter Stig Helmer. Reste efter varje smäll. Min tid kommer. Hade jag glasögon? Ja, din hetsvätska är här. Hej då, mitt nuvarande hem för tillfället. Skulle det gå? Min bror är din mor. Nej. Jo, det är en tjej, min bror. Men nu är vi på väg mot Ullared. Ullared! Och vi kör den här fina vägen. Så här ser det ut i Sävedalen. Eller där heter det typ motemotsmotet eller något. Motemotsmotet. Semester ändå. Åh, kvinna träning. Eller hur, Elin? Ja. Jo, för det är redan blött. Det har vi mjölk. Det här är inte en förplatsplats. Ska vi inte? Ja, gör. Åh, fy sjutton. Kliv du i berget? Och så ska vi bada i havremjölk. Här har vi typiska Ullared shoppare. Där står de. Oh, redo för en dag på shoppingen. This is who I know, who I am. Oh baby, we're not gonna hide who we wanna be. Okay, now. Där är en Ullared jobbare. Sen kommer han. Vadå, ska du prata med honom? There. Elin fixar bara fästes till dem där i bak. Men här kommer ängeln Klara. Ska man upp och pulla dig? Du får i alla fall mat. Tror ni, vet du vad det här är? Vi har inte råd med en annan tunga. Nu ska vi ha en rolig dag. Kan vi ta honom? Maja. Åh gud! Kan någon vara lite glad? Jag kissar på mig! Hur långt? Är det här för långt? Fyller bara med bröd. I made eye contact! Vad gör du? Snälla, kan vi inte gå... Kan vi inte gå till kundtjänsten och säga att man ska ropa ut någon namn? Och så jo, jag nästa. Återigen då, det här är innan Ullared. Vi är Ullared.
Okej, vi hör dig. Det är bara tråkigt. Det är ingen pizza för det. Ja, första stoppet. Toa. Ja. Jaha, det var här. Oj, ja. Det här är för dig, pappa. Klara gick nästan på en pissoar. Men jag gjorde inte, men nästan. Nästan. Hon gick in och så kom hon tillbaks. Maja gick på vanlig toa. Ja, jag städade lite där inne också. Det var så mycket grejer på gång. Ja. Tänkte, det kan man lika gärna göra. Ja. Det ser så äckligt ut. Då tänker jag att man gör dem en tjänst. Tänk dig på 11 år om någon skulle hjälpa oss. Ja, jag gjorde också en tjänst. Då väntar vi på Signe här som gick och hämtade sin mobil. Gå till en fick. Jag kan sitta här lite stund. The little baby! Här är mitt liv. Allt. Maj! Skämt. Ah! Half hours later. Förstörelsen. Ja. Då har vi den som damage. Jag köpte även en keps utanför, så det är bra. Wow. You can really handle that wagon. Ja, precis. Wow. Jag tar tillbaks det jag sa. Man ska ha husvagn. Så är semestern redan klar. Man ska ha husvagn. Vitlökskorvar visst. Och då ska du inte äta den nu. Plastiken. Nej, jag ska inte. Nej, vi packar ner den igen. Har ni det bra där bak? Aj. Vi har det bra här bak i bilen. Vi har det bra. Ja. Vi har bak i bilen. Drar vi vidare till Ängelholm då? Ja. Grabbar. Vad syr var det där? Ja, de klarar sig. Holm, Signe.
Det är bara troskigt. Det är inget pinsamt för det.